God morgon. Men. Hej, älskling. Oj. Oj, vad man sträcker på sig. Wow. Det där är tecken på att hon är hungrig. Att hon suger på händerna. Hej! Hej! Hej, Semtutan. Pisen, ska vi gå upp nu? Ska vi gå upp nu och starta dagen? Har du rivit i här? Nu är det dags. Nu är det dags. Jag hoppar in i duschen nu. Har det så kul? Ja, vi har det jättekul här. Det ligger en korv på mig. Jag ser det. Hejdå. Vi har gått 2 timmar nu. Det var lite svårare än vad jag trodde att filma med en bebis. Jag kan bara säga en sak till er nyblivna mammor. Eller ni som ska bli mammor. Skaffa en sån här bärsjal. För det är det bästa som finns. Man har liksom fria händer till att göra det man behöver göra under dagen. Det är perfekt. Ett perfekt litet verktyg. Och den är väldigt fin tycker jag. Nu ska jag fixa med tvätten och sen ska jag svara på mail. Jag ska hämta ett paket. Sen får vi se. Jag ska försöka ta ut den här lilla korven på en promenad också. Hej. Hej. Så gosigt. Så sjukt att man tvättar såna här små byxor nu för tiden. Faktiskt inte. Ej, mysigt. Och jag fick till och med till ett bad med den här lilla korven. Det händer inte så ofta att man lyckas med det själv. Oj. Oj. Använda alltid Libros babyolja när jag badar Sam. Och hon blir så mjuk av den. Den är grym verkligen. Jag brukar faktiskt använda den till mig själv också. Faktum är att jag är väldigt, väldigt nöjd med alla Libros produkter. Jag har provat typ alla nu. Förutom schamporna. Men krämen är grym. Babywashen är grym. Babyoljan som sagt använder massor. Oj. Sen. De har en zinkkräm också som jag alltid har i skötväskan. Den är också grym. Jag har alltid såna här i väskan. De här är grymma, tar med överallt. Så att jag är verkligen superimponerad av alla produkter. Jag kommer inte gå in på Libros hudskola på antingen Libroklubben, appen eller på deras hemsida. Wow! Inte? Inte så kul. Koko. Koko. Nej. Var inget roligt. Det var definitivt svårare än vad jag trodde att filma med en liten bebis. Men nu är det i alla fall mycket senare på dagen. Och jag har fått lite jobb gjort. Det är därför jag har smink i fejan. Tom har kommit hem och avlastat mig. Och... ja, som sagt, Erik och Linnea kom på besök. Alltid minst ett besök om dagen. Det är liksom livet med ett spädbarn. Alla vill komma hit och klämma och gosa med lilla korven. Ja, mycket mer än vad ni såg tidigare har jag inte hunnit med idag.
Jag har inte hunnit äta lunch idag, kommer jag på. Det är väldigt dumt. Det är det som händer när Tom är borta. Det är att jag inte hinner äta. Det är så här, oh, ni som också har små, små barn kan nog känna igen er. Att det är väldigt svårt att hinna råda med allt. Och samtidigt hinna få i sig mat. Jag vet inte. Men nu är han i alla fall hemma. Så nu tänkte jag att vi skulle ta en liten promenad. Det är liksom prio ett är, eller okej, det är verkligen inte prio ett, men jag prioriterar de här promenaderna väldigt högt för att jag får liksom ingen luft annars. Annars blir det bara att jag ligger hemma i, att jag är hemma i lägenheten hela dagen och mår skit när jag ska gå och lägga mig för att man inte har fått någon frisk luft. Så att vi ska ta en liten promis alla tre. We're on a roll. We're on a roll. Det är lite jobbigt att filma när folk ser. Nej, det är bara härligt att filma när folk ser. Hey baby. Min gud. Vad fan? Jag vet. Okay, we're on it again. One more time. Jag kollade bak. Ja. Fuck my life. Men du är en superstjärna. Jag hatar att filma in public. Men den där vagnen, vad tycker du om den? Ja. Det är gigantiskt snabbt det där. Den är lika stor som hennes ansikte. Det började ösregna på vår promenad. Så mycket tur kan man ha. Tom passade på att gå till gymmet. Och jag vet inte tusan vad jag ska göra. Det känns som att det här blev min absolut sämsta vlogg. Jag frågar vecka för vecka. Bättre lycka nästa gång, jag håller på att säga. Men det blir typ ingen nästa gång. Ja. Det känns som att den här vloggen liksom summerar hur min hjärna känns just nu. Förstår ni hur jag tänker? Hon är nöjd i alla fall. Det är det som är viktigt. Kan inte ni kommentera på den här videon hur många gånger per dag ni byter blöja på er spädbarn? Det vore spännande att se. Jag tror att jag tar alla rekord. Faktiskt. Nu har jag faktiskt behövt testa några andra blöjor. För att jag har krisat några gånger. Och behövt köpa andra paket. Och. Hej! Och. Alltså utan tvekan så är Libros blöjor så mycket bättre än de andra som jag har provat nu. Bara så att ni vet om det när ni ska köpa era blöjor. Köp Libro. Jag är väldigt förvånad att hon älskar att byta blöja så här mycket. Jag fick för mig att barn tyckte att det var liksom en ganska stökig grej att byta blöja och att de grät ofta och sådär, men hon verkar tycka att det är grymt. Det är väldigt tur att hon gör det eftersom vi byter blöja 100 gånger per dag. Baby sover. Då får man äta och kolla på serier. Perfekt. Kvällen slutade så här. Innan jag går så vill jag bara säga tack för alla kommentarer och meddelanden och DMs och allt som jag fick efter förlossningsberättelsen. Det är faktiskt helt sjukt hur mycket respons det kom och hur fin respons det kom. Så tack. Vi ses nästa gång. Hej då!